Om du är ute och går på stan, blir du stoppad av folk då? Ja, det händer. De vill ta en bild och så. Är det inte ganska ofta? Jo, det händer väl. Vad frågar de eller vad säger de till dig? Kan vi ta en bild? Ja, ja visst. Ja. Jag skulle aldrig kunna med och säga till dem så här, nej. Då brukar, är man ju dum i huvudet. De brukar alltså. Inte då dra dåliga historier för det. Ja, det kan man göra. Ja. Nej. Vad ska du göra nu? Jag tänkte jag ska börja. Okej. Jag brukar inte lägga mig i vad folk äter. Jag blir så kladdig. Den här då? Ja. Två gubbar gick på samma fest. Ja. Den ena hade hemorrojder. Ja. Och den andra var flintskallig. Vem blev mest berusad när de gick ifrån festen, tror du? Jag vet inte. Den flintskallige, han var bra i rövan när han kom. Ja. Den här får man, den här tycker jag är lite snurlig. Sluta skratta nu då. Min hund brukar jaga folk på cykel. Igår gick det så långt att jag var tvungen att ta den ifrån honom. Är det bra? Jo, den är det bra tycker jag. Pastor Jansson säger till herr Olsson, jag såg det inte i kyrkan i morse. Nej, tacka fan för det, sa han. Jag var inte där. Ni fattar, den här kvällen kommer att bli rena snurren. Härligt att ha det här. Du, nu ska vi göra, nu ska vi göra cerveza. Cerveza. Nu ska vi ha cerveza. Nu kommer jag på. Glenn? Vad är det? Glenn? Vet du var någonstans på kroppen man har mest hår? Hår? Ja. Fan, jag kan ju gå till mig själv bara. Hair. Då kontrar jag direkt. Vem är världens sämsta golfare genom alla tider? Hitler. Han kom aldrig ur bunkern. Så dåligt. Titta på veckans specialvinst. Nu ska vi göra våfflor. Grabbar. Ja. Och jag får ju liksom bestämma på det här stället ganska mycket. Så då har jag bestämt att Glenn ska göra våfflor. Hur känns det? Ja, det känns tryggt. Det gör det? Jajamän, jag är en jävel i köket. Okej. Du kan börja då. Kan jag börja? Ja, du kan börja. Så. Hur är det med dig, Olle? Brukar du göra våfflor? Så häller man i degen här, va? Eller gör man? Ja, smeten degen. Heter det. Det var jättebra. Ta degen där. Heter det inte degen? Nej, smet. Smet, okej. Han smet. Brukar du göra våfflor, Olle? Ja, alltså, ja, pannkaka är... Det där är ju för lite. Du måste ju ha mer smet. Det måste ju vara något. Ja, men lugn här nu. Ja. Låt mig sköta det här. Ja, okej. Okay. Du lägger i bakpulver. Titta här, ja, kolla här. Det kan man ju ha. Alltså, framförallt vischevatten är bra. Vischevatten är så bra. Så man får dem lite frasiga så där. Oj, vad det ryker. Ja. Luktar det gott? Ja, lite våg, va? Och jävlar vad det flyter. Oj. Det är bra. Det ligger på bordet alltid. Här har vi. Här. Ja, nu är det. Så där, ja, vi räddar till det hela. Vi har några färdiggjorda våfflor där, Glenn. Ja. Men det var ju någon som sa att häll på mer. Ja. Hade gjort som möjligt. Så hade gjort som jag gjorde från början så hade det varit bra. John vill gärna ha en våffla lite mer så här till middags. Ja, så här. Lite rädd. Nej, du ska inte lyfta på den, ditt puck. John vill gärna ha en med lite räkor, lite löjrom, lite... Okay. Av dem som vill bli färdiga här eller de som ligger där? Nej, vi kan ta de färdiga. Det känns snyggare, tycker jag. Vad vill du ha? Russin eller... Russin. Jag kan köra, vi ska stressa honom fullständigt. Men det här är väl löjrom? Det är löjrom, ja. Du kan ta den skeden. Ska du ta crème fraîche först? Liksom en matt... Crème fraîche? Är det det som ligger här? Okay. Så att det blir liksom som en matt... Trollar han till det fiskar. Det är lite mer matvåffla så. Snurrar. Grabbar, vet ni varför kliar sig Darth Vader i röven? Nej. Fittlar han med räken här så länge? Jo, för att han har mask. Ja, då kan ni få fortsätta. Kom igen, John. Inte med fingrarna, Glenn. Nej, okej. Det är ju sån här pandemiskit och sånt. Kan du ha lingon då, eller? Nej, det är jordgubb annars. Men inte till räkorna. Kan man inte blanda det? Jag har aldrig provat. Jag testar. Det kan vara grymt. Det ryker väldigt mycket där borta, Glenn. Jo, men jag kan inte hålla reda på allt. Var det du som slår det? Ja, tack. Varsågod. Det blir en ny smak. Det där blir nog jordgubbssylt, räkor och krämfärs. Det skulle ju bipa. Nej, det skulle ju slockna. Så var det. Ja. Nu är den slocknad. Lite till. De är lite för bleka. Det där vågar vi inte äta. Ja, ni kan fortsätta att pyssla med de här våfflorna. Går det bra, Glenn?
Det gula så där, men ja, jag håller med dig. Jag är nervös. Faktiskt, måste jag säga. Jag håller med dig. Vi ger Glenn en applåd. Glenn? Ja. Ja, vet du vad curriculum vitae betyder? Inte någonting. Ja, ni skrattar. Vet ni vad det betyder? Nej, jag tror. Vad hette det, sa du? Curriculum vitae. Curriculum vitae, gå gömda eller någonting. Ja, nej, faktiskt. Nej, men det är alltså det latinska ordet för CV. Att man skriver ett CV när man ska söka jobb. Ja, när man pratar om vad man har gjort genom livet. Liksom man vill ha ett nytt jobb och så. Yep, yes. Det betyder faktiskt livets gång, om man säger. Okay. Du har ju liksom haft många olika jobb. Du har varit fotbollsproffs, du är elektriker. Ja, i grund och botten har jag det. Ja, du har det. Ja. Men skulle jag försöka någonting sånt där idag, så blir det kortslutning i hela Göteborg. Men du har ju varit... Jag menar, du har ju prövat på att vara kockservitör. Jajamän. Ja. Det lät glatt. Gick det bra? Nej, nej, det är skit så här. Kräftfiskare? Ja. Ja. Bilförsäljare? Ja. Ja. Jag ska aldrig köpa en bil av dig. Aldrig. Men du kommer att få den billigt. För ju mer du prutar, jag är så jävla feg. Så jag bara säger, nej, men jag köp den, du får den betalt. Jag tänkte därför att vi ska ta och skriva ett CV till dig. Ja. Och jobbet som du söker här och nu, det är då att du ska vara programledare. Ja. Ja. För Lotta på Liseberg. Ja. Ja. Vad ska jag göra nu då? Namn? Glenn Ingvar. Glenn Ingvar, ja. Okej, okay. Ålder? 64 strax. 64. Kön? Hennom. Hennom. Vana att stå på scenen? Ja, ibland, ja. God vana? Ja, ja, absolut. God absolut. Vana. Yes. Mikrofonteknik? Inte så mycket, men jag vet hur man håller den. Så du vänder mikrofonen, alltså. Ja, det var det. Oj. Vad ska jag säga? Är du bra? Ganska god. Halvgod. Eller vad säger man? Halvbra. Mikrofonen är halvgod. Okej. Så vi nästa då. Din förmåga att gå i högklackat och klänning? Det har jag aldrig testat faktiskt. Nej. Jag hade nog sett för jävligt, tror jag. Ja. Du får ta Glänning istället. 46. Ja. Glänning. Glänning, ja, han är trafikmagasinet. Han heter. Ja, precis. Hette han Christer Glänning eller något? Nej, ja, jo, det kanske han gör. Eller Klänning. Jag skriver nej på den. Så. Ja. Dina sångkunskaper? Väldigt begränsade. Okej. Jag kan inte, jag vet inte vad C och D och dur och C och dur. Men kan dur, liksom, alltså. Ah. Ah. Okej. Hon skriver okej. Okay. Din förmåga att skapa god stämning? Det kan jag säga, 100%. 100%, yes. Den är 100%, yes. Ja. Din förmåga att skärma? Den är också 100%. 50. Ja. Och vad har du då för motivation? Därför tycker jag att ni ska anställa mig till Glenn på Liseberg. För jag kan bygga upp scenen innan ni kommer dit. Bra på att bygga. Ja. Musik väldigt, ska väldigt, byggas utav... Väldigt händ... Vad sa du nu? Musik ska byggas utav kärlek. Ja, just det. Eller glädje. Eller var det? Nej, glädje, det var det. Glädje i scen, hörni! Har skrivit CV för Lotta på Liseberg. Vad du, hörde du den? Va? Nej. Kom in en gubbe till en cirkusdirektören. Så sa han, jag kan härma fåglar. Ja. Ja, ja, men det är det många som kan säga. Okej, så gubben, så flög han ut genom fönstret. Underbart. Hörrni, nu ska vi be oss någon helt annanstans. Nu tackar vi så mycket. Och så säger jag bara, Glenn, så här är det. Nu har du publiken, du har orkestern och du ska få bli allsångs ledare. Här har ni Glenn på Liseberg. Jag ska sjunga då. Ja, du ska sjunga. Välkommen till Göteborg. En glädjande glatt Göteborg. Jag hörde den. Den brusande hamnen bjuder du i stora famnen till ditt hjärta som är Göteborg. Om du kommer från norr, söder, öst eller väst, är du välkommen gäst på vår sjungande fest. Både Karl och hans stada hälsa hjärtligt och glada. Du är välkommen till Göteborg. Du är välkommen till Göteborg. Du ska komma så till en glittrande glatt Göteborg. Det är inte bra, alltså. Nej.